Äntligen är det dags. Nordens största event för sparare, Nordnet Live 2018. Tillsammans så har de startat investmentbolaget Invest in Her. Jättekul att ha dem här. Välkomna upp på scenen. Camilla Läckberg och Kristina Saliba. Som att kvinnor ska stå hemma, det är då det blir bäst. Och det finns ett skäl till varför näringslivet består till större delen av män, för de är ju smartare. Det känns som att det där bara häller bensin på en redan brinnande brasa. Det är ju fel. Vi kan ju bara stoppa in mer pengar i det här då, tänker vi. Återigen så är det då regeringen och Vänsterpartiet som är för den här skattehöjningen och Alliansen som är emot. Kronor blir inte jättemycket mer. Men man kan väl säga att det är egentligen en vanlig fond, men den är börshandlad. Så kanske man just inte ska spara i bitcoin. Välkomna in på scenen, Annie Lööf. Men för mig handlar det om att oavsett vad man, om man pratar om sparande eller om man pratar om konkurrenskraft, företagande, näringsliv, bostadsmarknad, arbetsmarknad, så är det långsiktiga och stabila spelregler som krävs. När ni tittar på investeringar idag, vilka risker ser ni globalt? När jag talar med de företag som jag är i kontakt med så är det i grunden en väldigt positiv attityd. Jag handlar inte i aktier, dels därför att jag är insider på så många ställen, kan lätt missförstås. Jag investerar mycket i Investor, ett väldigt fint bolag. I mitt fall så handlar det om att spara tid. Jag kan göra det jag vill och vid behov kan jag be folk vara åt helvete. Ja. Ja, och det är alldeles utmärkt. Ja, det låter skönt. Ja. Vi ses igen nästa år och kom ihåg, spara på stålarna men inte på krutet. Tack och god natt ifrån Nordnet Live.